men det fan jag inte alla mått. Och det är ju en matchning så bra som något. 91 kilo vägde han in på här, Victor Almeida. Det är ju verkligen en briljant matchning när man tar någon som Lamotte som är otroligt kontroversiell. Ja. Många vill se Lamotte förlora och vissa vill se han vinna också. Och, ja, 50-50 som arrangören Daniel Högström säger. Halva Sverige vill se honom bli knockad och halva vill se honom vinna. De här två har lite olika målgrupper, lite olika fanskaror, så det är verkligen... en helt annan typ av fans som supportar Victor Almeida här. Och det är laddat här, måste man ändå säga. Ja, det är det. Och det märkte vi som sagt på invägningen igår. Som ni kan se på Frontkicks YouTube-kanal. Där har vi både Sterdan och intervjuer med Joakim Lamotte och Victor Almeida. Som nu kommer in till buren här. Han spexar och det ser riktigt avslappnad ut. Ja. Han kändes lite spänd tidigare, men nu ser han väldigt avslappnad ut när han kliver in i ringen här, ja. Victor. Ett fysiskt fenomen, Victor i Almeida. Och Lamotte ser fortsatt iskall ut. Ja, det är inte en flinch där. Nej, verkligen, alltså. Inte en flinch, precis. It's the moment I know you've been waiting for. 3 2-minute round in this 90-kilogram cashweight Thai boxing bout. Introducing first. Fighting out of the blue corner, he has become the fastest growing Swedish YouTuber around, and his talk show Dialogis is making huge waves, representing All Stars Gym in Stockholm, Victor de Almeida! Oj, oj, oj. And in the red corner, he has been called one of the most controversial journalists in Sweden. You might love him, you might hate him, but you will never forget him. Introducing, from red corner, Joakim Lamotte! Påtagliga burop här för Lamotte. Vi har en klar fanfavorit här i form av Victor Lamotte. And referee is Fredrik Jonsson. Joakim Lamotte möts av burop här. Får vi se om man kan tysta nej, säger han. Precis. Och här har vi Taylor och Tate. Det är inte mycket rekord att gå igenom. Det är 0-0 för båda herrar. 91 kilo kör vi i catchvikt. Det handlar förstås om thai-boxning, alltså C-klass som vi pratade om innan. Det är otrolig stämning här inne just nu. Lite last minute coaching från Hamza Bogamsa. Hamza Bogamsa, en av de hetaste thai-boxarna som Sverige har haft på länge. Verkligen. Kör nu MMA. Bra stöd att ha i hörnan för Victor Almeida. Tränar på avstånd. Och då är det inte många sekunder kvar. Han ser verkligen helt oberörd ut, Joakim Lamotte här. Det är nästan Fedor-feeling från honom här. Jag kan bara hålla med. Och han har skyddsvästen på sig, Lamotte. Det är många som har reagerat just på det, att han hade skyddsvästen även på fightposterna här. Och då har han ju nytta av det förstås att ta med sig den in till buren. Ringen. Till ringen, förlåt, jag har varit både bur och ringar ikväll. Nej, jag är så exalterad. Ja, jag är otroligt taggad här, men det vill vi verkligen se. Jag har ingen aning hur det här kommer att spela sig. Det är ingen som vet hur det här kommer att gå. Publiken har som sagt en klar favorit, det är Victor Almeida i den blå hörnan. Men den här matchen offentliggjordes, så fick jag ett meddelande från en kille som heter Mattias Jonsson, en meriterad kickboxare. Och han hörde ju direkt av sig och sa det att sov inte på Lamotte, han är bättre än vad folk tror. Han är faktiskt rätt svår att sparras med och jag har då tävlat på stora mästerskap. Precis, bara en sån grej för en kille som Mattias Jonsson och många andra thaiboxare som vi har pratat med. Ja. Det är ingen skojare Lamotte, utan han har tekniken. Han la ut en video när han löpte lite bensparkar på säcken, men det var just många thaiboxare. Men nu är vi igång! Almeida. Och käka slag direkt. Lägger en bredsvack själv. Vi lägger av Joakim Lamotte. Men bestyrligt större här än. Lamotte har en mycket längre räckvidd här. Åh, Almeida med en frontkick. En frontkick från Almeida.
Lamotte tar det i lugn och ro här. Ja, duckar slag där Almeida, men Lamotte ser vass ut. Ja, tunga träffar från Almeida. Oj, knäll från Lamotte. Svårt att se hur de sitter där, men klart är att båda går in för att jag skadar i den här matchen. Verkligen. Till lägkick från Almeida. Ja, lägkick från Almeida, så går in nära där. Och Lamotte. Det känns ju här som att Lamotte är den något mer skolade thaiboxaren medan Almeida vill stöka till matchbilden här. Ja, precis som vi snackade om i tidigare matcher. Grisa till matchbilden är nog viktigt för Almeida. Och inte låta Lamotte med sin överlägsna reach stå där utanför och picka. Han måste in på insidan. Ja, fin där av Lamotte. Ja, finta lågt och gå högt. Ja. Bra duck där. Swingen har miss från Lamotte. Oj, är det bara där på den här buren nästan? Almeida är en bra brottare. Det får vi nästan se här. Ja, precis. Det går nästan på en nedtagning ser det ut som. Ja, för att inte glömma att det är thaibox det handlar om. Vi kör i en ring. Hård läggkick där från Almeida som får... nej, från Lamotte som får Almeida tappa balansen. Fortfarande helt iskall där i blicken. Lamotte med ett knä där. Han börjar flåsa ja, redan, faktiskt. Redan båda två ser vi och det är inte så konstigt. Det här är ju som sagt inga elitatleter det handlar om där. Utan som vi pratar om att konditionen kan då bli... Åh, oh, där kommer! Twister Almeida med en snurrspark. Lite långt ifrån dock. Vi träffar Lamotte innan raden över. Ja, då. Och det är över, det är över. Och de vill inte riktigt släppa varandra. De vill inte släppa varandra. Fast ronden är över. Vad är det som händer i ringen? Babba Divant stormar in och får sära på dem här. Babba Divant kommer in och sära på Victor Almeida och Lamotte när Almeida nog inte riktigt hänger med på att ronden är över där. Här ser ni. En fin läkig där från Almeida. Ja, det är rondvinst till Lamotte vill jag påstå här. Ja, det får vi nog ändå säga, men det är... Jag är imponerad av båda här, det får jag säga. Man ska ju säga det. Det där är en hård läggkick. All krävde till de här herrarna som faktiskt kliver upp i ringen och gör det som inte många andra vågar. Gud, på underhållning för folket i Göteborg och hela Sverige där är riktigt kul. Ja, en fartfylld första rond får vi säga. Och... Snart har jag förråd, jag kan knappt bärga mig. Nu är Fedor-blicken tillbaka där hos Lamotte. Men anfådd igen. Då ser Victor som säger att han har bäst kondition av båda. Ja, just det. En frontkick för att öppna direkt där, men den är lite låg. Och där kommer en hård läggkick och så några fina smällar där från Lamotte. Bra hur han duckar undan där, Almeida. Snurrsparken, men där hamnar han riktigt illa till. Vi kör, menar Almeida. Jag gillar hur han dundrar in med frontkicksen där. De brukar sitta bra. Ja. Åh, där får Almeida in en höger när Lamotte är lite på efterhängen, eller på efterslängen av en spinning back. Han är med på benen där. Återigen är det nästan ett nedtagningsförsök här från Almeida. Nej, utan då får man... Det är inte brottning, det är thaiboxning. Det är Muay Thai i andra ronden. Det är Joakim Lamotte mot Victor Almeida. 1,15 kvar. Ja, precis. Och där. Ja, det är många svingar. Det är ju slagväxlingar här. Vi tar som händer med kameran där, Rick, men nu är tillbaks. Det är flera missar dock i den här ronden. Båda som slår lite luft. Men Almeida ska nog fortsätta med sina frontkicks här. Det handlar ju här om att hålla sig lite kylig. Ja, där får han käka några smällar efter en legkick. Och ett knä får han äta här också, Almeida. Men han är tuff. Inga problem. Han har hårt om kroppsslagen här på. Och han ser pigg ut, Victor Almeida. Medan Lamotte ser ut att bli trött. Almeida! Han säger någonting. Ja, han snackar om någonting och så missar en sån där snurrspark igen. Ja, så det är Lamotte som tar ner Almeida istället. Man kan verkligen säga det, att man ser vilken... Upp med dig, säger Victor Almeida. Lamotte ligger och låter sig lite, tycker han. Almeida är helt klart... Åh, han får checka till höger. Ja, lite låg spark. Lamotte ser trött ut här. 10 sekunder kvar av andra. Ja, det är en svängning vi får se i andra ronden, helt klart. Verkligen. Almeida är en mycket piggare i fighten. Och han matar kroppslag på Lamotte. Ja, fina träffar där för att avsluta ronden. Och återigen så är det svårt att sära på bägge fighters. Och hjälmen åkte upp på Lamotte.
Ja, de vägrar. De får bara till Vandrick upp igen. Han ser lite trött ut i micken där. Ja, han ser trött ut hela Joakim Namoth, höll jag på att säga. Och Victor Almeida vill bara fortsätta. Ja, det var inte lika mycket effektiva träffar från Namoth i den här ronden. Nej. Frågan är om det inte kunde varit en rondvinst till Almeida. Ja, jag börjar nästan också snirkla in på den åsikten för att ja, det är... Händer grejer här på Manonbilen. Det är fartfyllt, det kan man lugnt säga. Ja, det är minst man kan säga. Det här var en explosion i höger av Almeida. Ja, han petar sig in där. Ja. Där får han käka några smällar, men det är inte så farligt. Utan... Han backar ändå ut, ja, med huvudet. Han får akta sig från de där knärmen, som han ändå lyckas blocka på något sätt med armarna där. Jag är imponerad av Victor Almeida, får jag säga. Ja. Du kan komma ut mycket bättre här i rond två. Ja. Gjorde justeringar i sitt game. Och man ser att han är en betydligt piggare fighter. Ja, han är redan beredd att slåss. Tredje ronden här mellan Joakim Lamott, Victor Almeida, att Johan Talej och med mig Asha Tafari, min kollega på Frontkick. Oh my. Det börjar han lugna det här. Innan Almeida letar sig in och kör de där kroppslagen igen. Ja. Som man fan visst. Och flera knän där från Joakim Lamott! Och det är brutala knän. Han håller igen, han vägrar släppa. Han käkar dem där bra ändå, Victor Almeida. Almeida vill, han vill inte sära. Han säger grejer till den här. Ja, han har mod i blicken här, Victor Almeida. Lugn, säger domaren. Nu fight. Nu har vi, we got a fight on här, som man brukar säga. Oj. Flera nejkicks. Ja, så får han in ett vänster där. Ja, det är ingen fel på de här herrarnas inställning. Det har snackats, men nu är de bägge uppe i ringen och genomför en sån här match. Det bara det gör de båda till vinnare. Och det är fina knän igen här från Lamott. Lägger sin tyngd på honom också. Mm, smart, men han är så pass trött. Trötta ut Victor lite för att Almeida är mycket piggare. Och här smyger han runt och smyger runt och börjar direkt. Och det har tagit igen. Vi ser lite brottning här. Mitt i en thai-boxningsmatch. Ja. Hoppa! 20 sekunder kvar. Snart. Lamott går in med en leg kick. Oj. Och ett till fint knä. Två fina knä! Där knäna hittar hem. Och nu får vi se hur många fler sådana där Almeida kan käka. För att de där tar hårt. Lamott här överlägsen i tredje ronden, får vi säga. Kroppsknäna är också någonting som kommer kunna sega ner Almeida. Och här kommer han med en fin frontkick, Almeida, men missar precis. Och Lamott avslutar med ett fint knä. Och återigen, det är svårt att sära på båda fighten. Ja, Almeida är tokig, han är rosenrad. Han är nästan här i ringen. Han är rosenrad där, matchen. Vilken match. Den här tog Lamott över i tredje ronden, det får man säga. Ja. Ja. Får vi se nu vad domarna har att säga om det här. Underhållning har vi garanterat mot här. Ja, och... Ja. Almeida är helt tokig där inne. Han njuter av ögonblicket, vilket han ska göra. Ska oavsett göra vem som vinner här, så ska bägge känna sig som vinnare. Och nu går han fram till Lamott här. Ska vi se vad som händer. De kramar om varandra. Och visar respekt. Ja, och där ser vi, ni ser inte i bild just nu, men de kramar om varandra och high-fivar och visar respekt. Ja, det här är alltså två män över 40 år gamla som väljer att gå in och bjuda på underhållning, och jag är väldigt imponerad av båda två, får jag faktiskt säga. Verkligen. Jag tror nog Lamott tog hem matchen, men Victor Almeida absolut inget att skämmas för. Minst en rom till Almeida. Ja, det skulle jag också säga andra där, men vi får se. Jag går över till Sebastian Velle Martinez som får göra något för oss. After three rounds of action, we go to a judges' scorecard for a decision. All three judges score about 30-27 for your winner. Fighting out of a red corner, Joakim Lamott! Joakim Lamott har fem andra ronder enligt domarna. Ja, det är
Det är inte mycket att säga om faktiskt. Det var jämnt i de två, men det är inte helt fel att ge den här till honom, får man säga. Det kanske är lite önsketänkare också från vår sida, men att jag är imponerad av båda två. Verkligen. Och jag gillar verkligen bådas inställningar. Att Almeida högnälla mot fotokröttet. That was your first foray into this type of combat sports, and you could not have chosen a crazier atmosphere to do it. How do you feel about the fight? Jag är så himla tacksam mot mitt team som har stöttat mig i detta. Det har varit 7 veckor av helvetes träning. Jag har gått ner 10 kilo i vikt. Men det som har betytt mest är min fru, som inte bara är min fru, utan även en naprapat som har fixat min kropp varje dag. Utan henne hade inte jag stått här idag. Och det var en vild stämning både innanför och utanför ringen. Kan du återberätta på något sätt vad du kände i de där vilda slagväxlingarna? Nej, jag tyckte det. Fan. Jag misslyckades med min gameplan, kan jag säga, men det gick ju bra ändå. Men det var krig från början till slut, han är en tuff jävel, Viktor. Och det låter ju som att du hade väldigt kul där inne. Är detta sista gången vi ser dig göra detta, eller kan vi kanske få se dig igen? Vi vet att det finns vissa kändisar som tackade nej. Finns det någon du vill utmana? Nej, men jag säger så här. Jag backar aldrig för någon. Där har vi det, mina damer och herrar. Joakim Lamott och Victor de Almeida. Detta var en storslagen match. Du hör publikens engagemang. Vad är det för tankar och känslor efter de 3 hårda ronderna? Tack så mycket till publiken. Tack till alla ni som kom. Jag kan börja med att säga att jag har aldrig tränat kampsport i mitt liv. Jag har kört 1,5 år gubbfys, som det heter. Och senaste 8 veckorna har jag kört thai. Ni såg, min thai var inte den bästa. Men jag backar aldrig heller. Förstår du? Så jävla enkel är det. Och jag kan säga så här till er alla som kom för att se nog. Jag gjorde mitt bästa. Jag är 47 år, jag är 50 år om 3 vilsna år. Vad fan ska man göra? Man får bara... Så här är det. För 8 år sedan var jag hemlös. Jag bodde på härberge, jag hade ett par jeans, ett par slitna Giorgio Armani-byxor. Och jag står fucking här inför hela jävla Sverige och gör det som fucking yes! Mina damer och herrar, en stor applåd för båda fighters! Stor respekt till bägge fighters här. Ingen backade. Och är det så att vi kan få se en rematch här nästan? Det jag tänkte på direkt när Almeida sa jag backar inte heller. Det är imponerande som fan av båda, det ska vi säga. Ursäkta franskan där. Och det blev ju underhållning av det här. Verkligen. Och hur minst sagt säga, nu har ju flera grymma matcher kvar. Men för många var nog det här kvällens höjdpunkt. Vi ska dock inte förglömma att det var några matcher idag. För UFC-stjärnorna Khamzat Chimaev och Jackie Joker Hermansson att göra upp.